No, ne vaan Jesu. Nehän en enda sa finns. Ne vaan jema skuto. Jag fick inte välja då. Ni tiden när ni håller på att fiffla omkring med de där sakerna så ska jag bara... Teo, du kan ju också hjälpa till att skjuta ner dem kanske. Mina skott räcker inte upp så där långt. Kör ut i vattnet, Benjamin. Jo, jag vet hur. Bara åk i vattnet. Aj, där är min lilla båt. Du ska också inte jag faller av. Nå inte fitta och vet mamma, alltså nu håller du käft. För man vet alltid med han. Tänk logiskt så vet du precis vad som händer vad han gör. Tänk logiskt. Ja. Skulle du själv köpa 10 miljoner? Ja, jag ber om så mycket ursäkt. Vad nu? Jag köpt ner en annan persons privatjet. De gjorde det om mission och nu är det förstört. Lightrig? Au! Jag vill ha en lightrig. Lightring. Nightclub name. Du köpte en nightclub. En studio. The Palace. Det är att köpa inte en nightclub. Du kan inte göra någonting med den. Nej, Isak. Varför skulle jag köpa en yacht? Jag kan inte heller göra något med han. Isak, har ni inte köpt en nightclub nu än? Nej, men inte kan han heller göra något med en yacht. Visst, jag kan köra den omkring. Ja. Nej, han blir teleporterad. Ha! Teleporterad. Så vad ska jag göra? Ska jag ta two girls, two boys eller boy plus girl? Eller så tar jag inga boys dans. Plus girl. Jo, ta dansen. Boys plus girl. Ta inga helt eller boy plus boy. Ain't worth nothing. Boy plus boy. Two boys. Så att Benjamin får lite action. Så när ska jag börja Det kostar 220 000 att få dansare. Nej, tack. Jag har en garage och en facility. Eller sådana storage facility, vad heter det? Va? Varför kan du skjuta mig och jag i dig? Vad är det för bullshit? För att han har lagat så. Beppe. No. Jag har en club name, The Palace, och jag har storage med två dina våningar med 10 bilar och en facility storage unit i nattklubben. Det får räcka. Och det är det som jag har råd. Jag vet, om du gör missionen får jag också pengarna. Jag vet, därför kan jag kicka ut det. Därför tänker jag kicka ut det för det jag gjort det. Go! 1,341,500. Go! Set waypoints. Så kurvorna måste man försöka drift och klara sig utan till spindjur. Det är nog riktigt nära dig. Jag tror du hinner till bunken först. Det gör ju inte. Jag är ju vid bunken för kurvor. Ja, men har du sett hur nära det är dig? Tänk efter. Snälla! Jag har gjort mina supplies. Är det där på riktigt? Yes! Laszlo ska sticka åt helvete. Det är sant. Johnny, jag varnar ju dig nog redan, men... Va? Ah, yes, jag tog mig in. Jag kommer in med supplies. Bro, jag är utanför. Jag kommer din jag då. 2 out of 3 supplies delivered. Vad är tredje? Oh my god! Caddy! Alltså, Tony Prince har samma där egenskaper som det där Trevor har. You're a fucking dick! Riktigt. Du har en ful panto. Min panto fin. Han är snabb. Vänt på att min bil kommer. Vänt på att min bil kommer. Sätt dig snabb bara. Men vänt på mig. Där. Let me see what I can do. Daniel, his manager, owes me a favor. Aj, bilen. Japp. No, adversary mode är skitkul. Hörni, vi tar adversary mode. Vi får till deras klubbe där en stund och sen ja, så jag har en waypoint där, för jag har där. Jo. Vi får dit och sen när vi har varit där en stund
Så får vi att ta ett adversary jobb. Sen när vi har kommit dit så är vi där en stund och sedan far jag. Okej. Okay. Jag behöver börja far. Theo, måste du också far? Nej. Bra. That looks like Johan, your tech. He'll run the warehouse. You know, all your other businesses. It's an important part of the operation. The part that's paying the rent. You can plug into any manufacturing you have set up and bring it through our storage here. He's a clever boy. He's a clever boy. Security, huh? You, you look it. Oh, I saw some store there from the server. Curie, everybody. Occurring. Boo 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 boo. Bada boo. Theo, what do you do now? Theo? What do? Hey, babe. Hey, Johan. Vad gör du? På väg till nattklubben. Ja, men vad gör du där? Plocka upp lite gäster. Du är här. Jag är här. Men det står ändå att vi håller på. Hello girl, how are you doing? Gay Tony. Hmm, det är en referens från någon video. Goddagens, goddagens. Jag heter Tony Prince, oho. Och de orkar sen inte laga om de här personernas traits. Jag tror left. Inte att det är att de inte orkar. Det ska jag börja få det. Theo? Nej. So I don't know. Nej. Ah, just det. Fuck, jag kallar fette, vänta på mig just nu.